Jag tänkte att konserten är också uppmuntran. Ibland så... Ni vet när man spelar brädspel eller någonting och så vinner man och så säger man yes. Så där kan det vara ibland när man har skrivit en låt och säger man yes. Jag hade en möte. I will tell your story, keep you alive the best I can. I will tell them to the children, if we have some, if we have some. But I've always felt the feeling we would die young. Some die young. Some die young. Some die. Some